sett många gånger. Rakt upp i banan. Och vilket skott utav Jere Lehtinen. Och kommer 1-0 till Finland. Skott från blå. Och det är Kimmo Timonen. Jajamensan! Är det mål? Viktigt, viktigt, viktigt! Bästa byte. Och där kommer chansen. Där kommer målet. Jussi Jokinen spelar fram. Det finns kvittering genom Peltonen. Inte sällan. Vad gör som inte säger. Han spelar bakåt och Lisbon skjuter. Ja! Det är 3-2. Vilken start. Helt underbart. Olympiska mästare. Vad har gjort det här laget till världens just nu bästa? Jag vet, jag tyckte det kändes redan på innan liksom, att det var någonting på gång. Att vi ville verkligen.